God morgon mina vänner! Det är fredag och det innebär en ny vlogg. Jag hoppas ni har sovit gott, jag har sovit skitgott. Och nu är jag lite nervös. För jag gjorde en blowout igår och sen så satte jag upp det i min bonnet. Så det här kan liksom se ut precis som... Jag hinner ju inte göra såna här saker mitt på dagen, så jag måste göra det på kvällen. Annars så kunde jag göra lite retouch på det sen. Pilates klockan 10 och sen efter det så blir det fix hemma av mig, det vill säga. Och klockan 12:30 så hämtar Malin Norlander upp mig, för vi ska spela in ett avsnitt av Söndagsångest. Jag kan också passa på att säga detta redan nu i början av vloggen, att senare i videon så kommer det sker lite injektionsbehandlingar. Så känner du dig lite triggad av sådant, tycker det är jobbigt att kolla på eller helt enkelt inte vill kolla på det, då skulle jag skippa senare denna vloggen. Jag och Emil ska nämligen till Elastin ikväll. Jag ska testa en helt ny behandling som heter Profilo. Och jag tänkte läsa direkt på hemsidan vad de säger att det är. Det står: är du ute efter en naturlig injektionsbehandling som ger dig frisk och spänstig hud, då är Profilo något för dig. Det är en hyaluronbaserad produkt som stramar upp, återfuktar och stärker din hud. Man kan göra det ansikte, hals, dekolletage, armar, händer, knä. Och vad jag har hört så ska det här göra rätt ont, för man går in med sprutor i huden. Och jag ska också toucha upp min botox som jag inte gjort på typ ett halvår. Alltså jag har inte haft så mycket rörelse i min panna på jättelänge, och jag märker det i min spänningshuvudvärk för att jag pratar väldigt mycket med hela mitt ansikte. Så ikväll blir det en total renovering av mitt face. Och nej, jag uppmanar inte alla att göra injektionsbehandlingar, men de som vill, den jag kan säga till er är att gå till någon som faktiskt är utbildad. Knows their shit. Ta inte första, bästa och billigaste. Och bor ni i Stockholm och vill gå till ett bra ställe så är det Ella Stein och Johanne. Men mer om det senare i videon. För jag vet liksom inte hur jag ska få upp en höstfans men samtidigt inte trycka ner håret för att förlora all volym. Jag ser liksom ut som Björn Borg. Jag har typ mjölksyra i armarna efter att försöka tygla det här jävla svallet. Så här kommer jag ha det. Matcha hårbandet med toppen. Inga skor som vanligt. Och jag har en ny doft att visa er. Man kan säga vad man vill om folk som tränar med parfym. Jag tränar alltid med body mist för att jag gillar att lukta lite gott men inte allt för starkt. Och jag har en ny produkt från Lush. Det här är deras body spray Let the Good Times Roll. Det står att det ska vara en corny burst of buttery popcorn goddess sweet spot molding. Den här doftar liksom lite karamell, lite fräscht men väldigt sött. Så det här är tips om ni kanske inte klarar av parfym lika mycket, att köra liksom en body spray och body mist. Nu tror jag ni vet vad det är dags för. Morgon-shaken. Sjunger på sista versen. Eller refrängen eller vad fan man säger. Det blir bara en halv halva. Oink. Och för magen. Källa Relief. Det här är probiotika som är otroligt om du har problem med typ så IBS, väldigt svullen, mycket gaser i magen. Det är fan en talang att ha ett sånt här jävla ögonmått som jag har. Cheese. Alltså ännu en gång, vill du börja få in lite mer grönt som selleri, kål, spenat i era kiksmoothies, men vill att den fortfarande ska vara lite söt, äpple, dadlar, kanel. Alltså det blir så jävla gott. Det smakar liksom mysigt. Nu har jag ungefär en kvart på mig att dricka upp det här och sen ber vi oss till sats och kör lite pilates. Ställ dig på alla fyra. Först axel brett med händerna. Det är neutralt. Kommer fram med fötterna. Läggs fram på mattan. Och ni som har korta mattor kommer lite längre fram så fötterna kommer utanför mattan. Raka armar. Bak med axlar, ner med skulderblad och börja pumpa. Börja röra ont i nacken, axlarna. Lägg ner huvudet på golvet. Jag är hemma från träningspasset. Klockan är strax 10:20. Och jag ska försöka att inte prata stressat. Men jag är så stressad. Jag förstår inte riktigt hur min tankegång funkade. För att om ungefär 50 minuter kommer Malin och hämta mig. Och jag är så arg på mig själv att jag gjorde det här pilatespasset. För att den instruktören som har det här pilatespasset, jag har tränat med henne kanske så 5 gånger innan. Och vi klaffar liksom inte. Hennes träningssätt funkar inte för mig. Hon pratar oavbrutet hela tiden. Vilket gör att jag inte kan koncentrera mig. Det är jättemycket tekniksnack konstant. Och jag har ändå tränat pilates ett tag. Så att den här klassen tycker jag liksom inte är så anpassad för folk som faktiskt har utövat pilates ett tag, utan snarare för nybörjare. Så under hela tiden, jag blev inte ens svettig. Jag låg där och som bara,
så, och så tänkte jag så här, så kolla på mig, så kolla på mig. Så var det så att då kunde man inte göra övningen samtidigt. De ville att man skulle kolla på en, eller på henne. Så att då satte man att jag liksom, jag låg där och väntade och kollade på klockan och tänkte att fuck, jag skulle bara skitit i detta och istället varit hemma och sminkat mig. Så nu har jag då som sagt 50 minuter på mig att fixa smink och fixa mitt hår, för att det ser för jävligt ut. Alltså också nu efter jag hade tofs, ni ser ju här uppe, alltså det bara står överallt. Och när det kom till outfit fick jag bara brain freeze just nu, så jag slängde på min hoodie ovanpå mina träningskläder. Var fan är min bostad? Där. För jag tänker, eftersom jag och Malin ska sitta i en bil, vi ska käka lite, så är det nice att ha någonting, något bekvämt. Så det får bli liksom så, träningstights och hoodie. Jag som ville klä upp mig, sminka mig fint, nu blir det lite, ja, mer åt det nedtonade hållet, vilket är okej, absolut, men det var inte riktigt det jag hade planerat. Men ibland blir det inte allting som jag planerat. Jag är också väldigt hungrig. Jag är glad att jag fick ge mig min smoothie innan träningen, för den hade jag ju inte haft ro i kroppen för att stå och blanda nu. See through invisibility cloaks. He alone could see the full strangeness of the scene. Snape in his nightshirt, Filch clutching the egg, and he, Harry, trapped in the stairs behind them. Moody's lopsided gash of a mouth opened in surprise. Klockan är 11:05 och Malin smsar precis och skrev att hon blir 5 minuter sen. Det vill säga så kommer hon om 10 minuter istället för 5. Vilket är perfekt, för det hinner jag lite så final touches, ta på mig lite smicken, lite parfym. Jag lockade till håret lite, för det var ju några som hade lagt sig åt fel håll. Jag kan ibland tycka att jag kan se ut som ett ollon i ansiktet när jag har så här gardinlugg eller pufflugg. Att det blir lite som ett, vet du, ett ollon och ett streck i mitten. Alltså det här är ju så standard när man stressar och skyndar sig, att då ska andra saker gå fel. Nu skrev Malin precis att hämta bilen nu, och sen så skrev hon efter det: problem med bilen, sitter i kö till kundtjänst, så ta din tid. Så nu hinner jag ju göra lite final touch-ups. Jag tänkte att jag ska göra lite fikfräknar också då. När jag menar fikfräknar så blandar jag bara Logic Blasting. Och så kör jag de två tillsammans. Och de två för sig, för att få lite olika, ja, men nyanser på fräknarna. Lite mer varmbrunt, lite mer kallbrunt. Det här är också ett så nice sätt att göra contouring på näsan. Att man lägger fräknar där man vill att det ska se ut som näsbenet går. Jag passade även på att byta om till ett par jeans istället. Jag kände mig väldigt nerklädd i tights och hoodie. Så, paradiskan. Jag har en liten kombucha med mig. Jag menar glutentabletter, för vi ska förmodligen köra hamburgare. Jag tror jag nämnde det. Jag får också alltid fråga om mina smycken. Och alla smycken jag har på mig just nu är från Pilgrim. Ja. Älskar Pilgrim. Gumman bara pulsar upp i värsta jävla vita Teslan. Alltså, det går bra nu. Det är så mycket kameror i den här bilen nu. Kamera. Men alltså du, jag såg faktiskt på din vlogg igår när du stylade ditt hår. Alltså ditt hår är något av det sjukaste. Det är lite volym nu. Du känns alltså, ändå som att du är ganska bra på typ så här. Vad säger man? Planera. Nej, men planera. Ja, men jag är jag ju vi pratade, jag har pratat om det, har vi inte? Jo, men jag är ju en otrolig planerare. Mm. Nu blir det lite pitchstopp. Käka lite burgers. Nej, eller som vi säger i Skåne, borgare. Vad har du beställt för gott då? Jag har beställt min favorithamburgare som är Prince. Det är Prince. Den där, man, klassisk cheeseburgare. Liksom. Sen så tog jag pommes. Jag tog både sötpotatis och vanlig. Oj. Och... Oh, det har vi redan. Vi har redan det. Okej! Fan! Show the camera! Okej! Okay. Let's find out. What's in it? Känner du doften? Fattar du att de är helt nygjorda också nu, så att de är liksom varma? Ja, men det här, alltså de här, oj! Oj, det har kommit lite ost. Men oj, det är, vänta det, bo. Åh, vänta det, olja! Oj. Okej, okay. Okay, let's dig in. Men fy fan! oj. Heta stolen! Första frågan. Okej, första frågan. Vilka ingrepp har du gjort? Operationer. Båda. Mm. Tuttarna är opererade. Sen har jag ju gjort så, jag har ju tandställning. Det är ju ett ingrepp, ett skönhetsingrepp. Och med Invisalign. Mm. Jag har fillers i läpparna, jag har fillers här. Kuddarna bredvid munnen för att fylla ut lite här. Ah.
Sen har jag haft fillers här i näsan. Själva, för att jämna ut. Men jag ser ut som en anka, så det var kort. Nej, alltså du behöver inte. Jag har haft i käkar, jag har inte i käkar nu. Nej. Jag har lite i kindben. Sen gör jag botox i panna. Jag gör botox runt ögonen. Jag ska göra botox nu idag faktiskt. Ska du? Jag har, i min vlogg så berättade jag att jag har renoveringsdag. Ja, men exakt så är det. Jag gillar renoveringsdagen. Så det är botox och lite sådana grejer idag. Det är det jag har gjort. Jag är hemma igen efter inspelningen med Malin. Alltså det var så kul. Vi har haft det skittrevligt. Vi har umgåtts i, jag vet klockan, alltså 2,5 timmar. Klockan är 3 nu. Den här dagen har gått så jävla snabbt. Snackade om massa roliga ämnen. Både saker som Emil outade mig om, som att jag tydligen älskar analsex, vilket inte stämmer. Tack för den, Emil. Ni kommer få se vad jag fick i present på Malins kanal. Men jag kan ju visa en grej som jag fick då i samband med det här med att jag gillar analsex. Analkulor. Jag tycker att Emil förtjänar det här. Jag och Emil ska vara på Elastin om ungefär 2,5 timme. Och helt ärligt så är lägenheten för jävligt. Det är massa grejer på bordet. Det här är liksom paket och peja som jag inte har fixat. Vi har väskor överallt. Hur mycket smink som helst. Inne i sovrummet så är det obäddat. Det är en massa hårprodukter, Dyson, skittvätt, rentvätt. Jag får lite stress och jag vet att Emil kommer få jättemycket stress om han kommer hem och säger detta här. Så jag tänker att nu kör vi en clean up session. Jag ska plugga in lite musik, en ljudbok, förmodligen en ljudbok. Och sen bara försöka röja upp här lite. Jag ville bara snabbt visa en förvaringslåda jag köpte på Lagerhaus häromdagen. Det här är, jag tror det är, antingen kan man typ plantera i den eller ha städförvaring eller någonting. Men jag tänker att jag ska ha mitt smink i den. Så kan jag enkelt bara bära in och ut alla saker när jag ska sminka mig. Om jag vill vara antingen här eller vid badrumsskåpet. Så att jag tänker att en av de här kan typ ha penslar och de andra lite brukta. Och är någon förvånad över att jag lyssnar på Harry Potter. Klockan är nu 5:05. Jag har packat med mig ett stativ så jag kan filma lite hos Elastin. Jag har också Emil i lurarna. Han är på väg hemåt. Så vi ska ta bussen till Elastin och så blir det lite botox och lite profilo, tror jag heter. Jag är förberedd för smärta i alla fall. Tjena. Tjena. Läggt. Jo. Min du? Jo. Alltså kolla så mysigt här. Också när det är blå, eller ja, men ischblå himmel. Var vi välkomstkommittén? Hallå! Hej! Hur läget? Så att när man gör profilo så lägger man det då på 5 specifika punkter på vardera sida av ansiktet. Så det blir 5 stick på vardera sida. Det här kommer liksom sprida sig under huden. Det är meningen. Det ska ju göra det. Och det bara för att du trycker det så kommer inte det att sprida sig åt olika håll och kanter. Utan det är ganska kontrollerad spridning om man säger. Mm. Så då är vi färdiga med min botox och min profilo. Jag körde botox ögonbryn, panna, under ögon och lite i hakan. Och nu är det hans tur. Eller hur? Man vill liksom... Den är varm och liksom... Ja. Vi är hemma, maten är här om 10-20 minuter och jag tänker att under tiden ska jag passa på att göra lite snacks. Och det här är allt ni behöver. Flingsalt, jordnötssmör, mörk choklad, jag föredrar 90% i, och färska dadlar. Ni skär era dadlar i halvor, lägger det så här i en isform. Sen lägger ni in ett klick jordnötssmör, täcker detta med smält choklad och lite flingsalt på toppen. Sen in i frysen och så låter de stå där tills de är stelnade.
Nice! Ska vi sätta med glädje, mannen, med glädje. Om någon som kollar på det här kan få in mig bäst i test. Snälla, det är allt jag vill. Sälj till liksom så lägg av. Det är mitt mål med dig. Det är i alla fall mitt mål med dig. Klockan är nu 10:15 och jag är faktiskt jättetrött. Det har varit en väldigt annorlunda fredag än vad jag har normalt brukar göra på mina fredagar. Inget kontorsjobb, vilket känns lite konstigt, och därför känns det också som att det är lördag idag. Jag måste fortfarande vänta ungefär en halvtimme tills jag faktiskt får lägga mig ner och sova, eftersom man måste gå ungefär 4 timmar efter man har gjort botox innan man ligger ner. Och detta är just att minska risken att botoxen ska flytta sig. Så jag tänkte sitta upp och läsa lite och sen sova. Så tack så jättemycket om du kollar hela vägen hit i vloggen. Glöm inte att ge den här videon en tumme upp, så skulle jag bli jätteglad. Och så hoppas jag att du och jag ses i nästa video. Hejdå!